Hej allihopa och välkomna till en ny video här på våran kanal. Idag är det bara jag som kör, för Vanessa sover och Valentina leker med sina kompisar. Idag så ska jag göra ett IKEA-hack. Vi ska fixa några billigbokhyllor och göra dem superfina. Jag ska visa er. Så vi kör igång på en gång helt enkelt. Så här bakom mig ser ni billighyllorna. De finns på IKEA för 599 styck, men jag hittar dem på Blocket för 100 kronor styck. Så igår åkte vi runt och hämtade upp dem i Sundbyberg och Solna. Och det kryllar av dem på Blocket och Marketplace, så kika där innan ni köper nya på IKEA. Men som sagt, de finns på IKEA också. Det här är de som är 202 höga och 40 cm breda. Sen finns det också 60 och kanske längre, men det här är 40 cm breda. Och här nere, ser ni det på bilden? Ja. Och här nere så är det ett hål för att de har sågat ur för att ha sladdar och sånt där redan. Men jag har ett knep för det också. Så jag ska visa er sen hur vi ska dölja hålet. Men sluta, syns du? Ja. Nej, alltså dina ögon. Så det vi ska göra först är att vi ska ta sandpapper och slipa upp ytan lite grann på överallt. Så vi kör igång. Så det första vi ska göra är att ta bort hyllplanen. De här hyllplanen i mitten, de går inte att ta bort. De sitter fast. Men de andra går att ta bort. Den här har hyllplanen, de hade redan tagit bort dem när vi köpte dem. Då ska vi slipa. Det behövs inte slipas så mycket liksom. Man behöver inte slipa bort all färg och sådär, utan bara dra överallt med sandpappret så att själva ytan blir sträv. Och slipa hyllplanen också så att de blir fina. Sen ska vi bestämma vart hyllplanen ska sitta på den här. Så jag tänker att jag vill att den och den på ytterkanterna ska vara lika och den här i mitten får sitta lite annorlunda. Så blir det enhetligt men ändå inte helt samma. Så ni får prova er fram. Jag provar det här, jag mäter ut det här först så att jag vet vilka hål jag ska spackla igen sen. Så att vi inte spacklar igen de hålen som vi vill använda.
så här. Så då ska jag spackla igen hålen på sidorna här. Och så ska det få torka sen. Jag har ett vanligt spackel, det funkar nog med vilket som helst. Det lättaste tror jag är sån här på tub. Men jag har en vanlig sån här. Så här ser det ut när det är spacklat innan det har torkat. Så nu ska vi låta det torka lite grann innan vi slipar. Nu har mina hyllor torkat, spacklet. Så nu ska jag slipa. Först ska jag ta bort hyllplanen och sen ska vi slipa spacklet. Klar. Nu ska jag bara ta bort allt slipdamm och sen ska vi på med primer. God morgon allihopa. Det är en ny dag. Det är tidigt på morgonen. Barnen sover. Här ligger Vanessa. Och Valentina sover i sitt rum. Så jag har lite egen tid på morgonen. Det regnar ute. Här har vi täckt in grillen så inte den ska bli blöt. Så jag tänkte att vi kan fortsätta med våran billyhylla. På grund av vädret idag, som ni såg, det är jätteregnigt, så är det jättemörkt. Så jag hoppas att ljuset blir okej ändå på videon här. Annars får ni ha lite överseende, det är inte mitt fel, det är vädrets fel. Så att det vi ska göra nu är, det är dagen efter och jag har slipat det där som ni såg igår. Och sen han orkade jag inte mer och han inte mer. Så idag ska vi sätta primer och det jag har är den här. Den här har jag köpt från Rusta. Det är en varnish primer, lackgrund. Vad är det, Morbell? Vad är det, älskling? Kom! Så jag hoppas att den ska funka bra. Och sen har jag roller set. Tänk på att köpa en liten roller. Jag köpte två stycken för jag visste inte om det skulle gå att tvätta bort primern tillräckligt bra från den här rollen till färgen sen. Så jag har en sån till primern och sen en pensel så vi kan måla i hörnen och sånt. Ja, så vi ska rolla hela. Sen ska den liksom torka i 1-2 timmar. Så jag tänker vi tar 2 timmar för säkerhets skull. Speciellt när det är så här regnigt ute för luftfuktigheten blir högre. Så att då tror jag att det torkar långsammare. Jag tror vi börjar med alla kanter och hörn och sånt. Och glöm inte att rolla även hyllplanen. Det ska jag säga också. Jag har ju bara valt att sätta
två extra hyllplan på varje bokhylla. Men det kommer liksom många hyllplan med när man köper de här. Så jag har typ 6-7 hyllplan över. Så att ni kommer inte behöva använda alla hyllplan. För att jag har sett på Blocket så säljer de ibland de här hyllorna utan, alltså så här, utan hyllor. Och först så tänkte jag, nej men det går ju inte, för jag kommer ju ändå vilja ha några hyllplan. Men ska man köpa många hyllor så här, så räcker det nästan med att en av hyllorna har alla plan. Så kommer ni ändå kunna sprida ut det till de andra hyllorna. Så att hittar ni liksom en tom hylla så kommer det också funka. Oj, den här känns som målarfärg. Jag vet inte vad jag trodde riktigt, men jag fick för mig att den här skulle vara så här tunn, mjölkig liksom grej. Alltså det står att den ska ha så här god vidhäftning, och jag tänker att det är nog det som är grejen, för att IKEA-möblerna är ju väldigt liksom behandlade på något vis, eller om det är något, det som är på kanterna är ju väldigt så här halt. Så jag tänkte att det här skulle vara nästan som ett klister som gör att färgen sen sitter bättre. Men jag kanske har tänkt fel. Vi får se. Nu kommer jag behöva dra upp ärmarna lite. Det var lite opraktisk tröja att måla i. Det har gått bra hittills. Men målningen tror jag är lite riskabel. Visst låter det mysigt när man hör regnet i bakgrunden? Om ni hör. Ni kanske inte hör regnet, men jag hör regnet, så jag tycker det låter jättemysigt. Då börjar jag här med kanterna. Ser ni det? Lilla burken kostade 139 kronor på Rusta. Och jag har även köpt färgen på Rusta. Jag ska visa sen. Den luktar lite, färgen. Så om du är känslig, typ lite mer än målarfärg skulle jag säga. Så om du är känslig så kanske du ska ha munskydd eller vädra samtidigt. Och glöm inte sidorna.
Vanessa har vaknat, som sitter i sin gåstol. Hej älskling! Hej! Så, då kör vi kanterna också, utsidan. Nu är allting färdiggrundat, invändigt och utvändigt. Så nu väntar vi 2 timmar och tar en kaffe och leker lite med våra barn, så ses vi sen. Nu är min stora tjej vaken också. Vem äter glass till frukost? Jag. Det får man göra på sommarlovet ibland. Det är den här färgen jag målar med. Det är samma som väggfärgen. Så att det här är också en väggfärg. Och jag vet inte riktigt om det kommer gå bra, men jag hoppas det. För den finns också i sån här snickerifärg. Men jag tror att snickerifärg brukar ju vara lite blankare. Och jag vill verkligen ha den i väggfärgen, så att det är den här matta, fina, liksom, lite så här silkes finishen på det. Så därför tog jag en till väggfärgburk. Den är från Rusta och heter Koala, nummer 11. Koala. En burk kostar 199 kronor. Så vi ska måla 2 lager med den här. Jag har en till sån här. Ett till rollerset från Rusta också. Typ 49 kronor tror jag den kostar. Och en pensel. Nu har färgen torkat och det är dags för andra strykningen. Då har vi målat klart och själva stommarna är på plats mot väggen. Så nu ska jag sätta i alla de här, vad det nu är, som vi ska sätta hyllplanen på. Ser ni att jag har typ samma färg på min tröja som hyllan är? Jag har köpt de här 2 på IKEA. De heter Rödeby och är en slags bricka som man ska ha i soffan egentligen. Men de ska vi använda till våran bokhylla. Då ska vi öppna de här. Nu gjorde jag det lite enkelt för mig och köpte den här med färdiga ribbor. Egentligen hade jag kanske velat ha ribbor här i en stor. Nu kommer vi ju sätta här nere för att täcka det här. Hålet, i och med att jag köpte de här på Blocket, så var det ju hål efter att någon hade haft sladdar där. Så där kommer vi täcka med ribbor. Och sen i den, tänker jag. Och sen i en liten där uppe. Och anledningen att jag tar de här små då, det är för att jag tog den enkla vägen och vill att den här liksom ska få plats. För hade jag tagit någon av de här stora så hade jag inte kunnat använda den här, utan då hade jag ju behövt köpa ribbor och sågat och limmat på ribba för ribba, vilket man också kan göra. Det skulle säkert bli
jättesnyggt. Men jag gillar att göra det enkelt för mig. Så, då ska vi mäta hur stor vi behöver. Den här är 37 cm hög och 65 lång. Så jag köpte två stycken och vi behöver till tre hål. Men om jag har räknat rätt lite snabbt i huvudet så ska två stycken räcka till tre hål. Jag tänker att vi börjar med lilla fulingen här nere. 6 cm. Gånger 36. 36 gånger 36. Okej, jag kommer behöva fixa en större såg för att den här kanten tar liksom emot. Nu har jag uppgraderat min lilla såg till en större såg. Katten är med. Ungen är med. Andra lilla ungen sitter i babysitten där bakom. Och kollar på babblarna med oss, de bajsar. Gud. Nej, men det är ju det. Så. Kan du akta lite på Marvel? Så får ni inte. Kom. Sågar här. Den här biten som blev över sparar vi, för den kan vi skarva med liksom i någon av de andra sen. Jaha, ska du lämna dörrar? Nej, inte dörrar. Jag ska sätta det här inne mot kanten liksom. Bakom, så att det blir som en bakgrund på vissa, för att det är hål här. Då ska vi se om den passar. Jag köpte det här trälimmet på Biltema och har tagit bort panelen igen och limmar runt kanterna och ska trycka fast den så att den fastnar mot bokhyllans vägg. Nu är bokhyllan helt klar och jag har fyllt den med lite olika saker som jag tänkte berätta lite mer om. Då är det lite doftljus, en bok, lite växter och en ljusslinga satt jag in för att få lite belysning i den. Det här ljuset hittade jag på IKEA, tyckte jag var jättefint. Där har vi lite mer ljus och draken kommer från USA, min kille köpte den där. Lite böcker och den här tavlan har jag ritat. Sen har vi lite mera ljus för att få lite mer belysning och en till prydnad från USA. Spegeln som ni ser på väggen där är från Rusta och tavlan som står nedanför är också en som jag har ritat själv. Hyllan var jättefin. Jag tyckte också den var superfin. Och ni får skriva en tumme upp om ni gillade hyllan. Skicka en tumme upp om ni tyckte den var fin. Det här var ju en lite annorlunda typ av video, men jag tänkte, eftersom jag ändå skulle göra hyllan så där, så tänkte jag att det var kul att filma samtidigt. Och glöm inte att prenumerera på vår kanal. Glöm inte det. Tack för att ni har kollat. Hejdå! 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 Hejdå!